Nordic Door tillverkar snabbrullportar. Ja, faktiskt världens största snabbrullportar om du så vill. Nordic snabbrullport har kommit att få en bred användning inom tillverkningsindustrin. De är stryktåliga och har mycket längre livslängd på grund av fjädrarnas patenterade utbalanseringssystem. Vi har 20 år i branschen och våra portar tillverkas i Sverige. Därför har vi också alla reservdelar snabbt tillgängliga på vårt lager. Kontakta oss på 035 10 0030 eller via hemsidan www.nordicdoor.se. Välkommen till Nordic Door.